Nu avslöjar Carrie Fisher varför hon haft ett ansträngt förhållande till sin Star Wars-kollega Harrison Ford. Anledningen är nämligen att de hade en affär. Det avslöjar hon nu i sin kommande tredje självbiografi enligt Radar online som kommit över ett exemplar. Enligt biografin var Carrie Fisher 19 år när hon 1976 låg med Harrison Ford som då var 34 år och gift. Enligt Fisher ska Ford ha hällt i henne vin och klagat över att hon var dålig på att kyssas. Självbiografin innehåller utdrag från en dagbok som hon skrev om romansen med Ford. Hon skriver att hon försökte göra allt för att få honom att älska henne men att Ford, när inspelningarna var slut, återvände till sin fru. Tre år efter affären sprack Fords äktenskap men enligt Fisher hade det ingenting med henne att göra.